En match kvar, Leif, innan OS-uppehåll med gårdagen i åtanke. Hur ser tankarna inför morgondagen ut? Det är, alltså, det är givetvis, om vi tar avhandla matchen igår, så var man ju väldigt besviken efter matchen igår. Men det är som det är, det kan vi inte göra någonting åt nu, utan vi har pratat om det både efter matchen och lite nu på morgonen här, och nu har vi stängt den matchen. Ska vi lära oss från det igen och komma tillbaka och göra en bra avslutning här i morgon i Göteborg mot Frölunda. Oskar Niklasson var det många som var nyfikna på igår. Han fick ingen istid, han fick åka över och ta en tvåa, ett lagstraff där, men finns det några tankar att han deltar imorgon? Vi ska summera det här nu efter träning och känna av lite med alla som har lite småkrämpor. Får se hur det ser ut, men vi får se. Men hans tid kommer, så att är det inte imorgon så blir det någon annan dag framöver. Han kommer att få vara med, och han kommer säkert vara med och träna med oss mycket mer nu, så att han får växa in i det här. Vi ska skynda långsamt och som sagt, och han har sin framtid framför sig. Är det någon som kommer tillbaka rent av? Ja, eventuellt Ville Lajonen, men det är väl det vi ska känna av lite nu efteråt och höra vad medical team säger och om honom, och vi chansar ingenting, utan det viktigaste är att han är 100% när han är med. Och efter matchen så är det en hemfärd och sen avresa mot Kanada. Vad är ditt mål med resan? Målet är givetvis att vi ska få uppleva någonting fantastiskt där borta, spela mot AL All-Star och få se hur det fungerar lite där borta. Det kommer att vara slutsålt och det kommer att vara skill competition. En ny erfarenhet och ta med oss lite teambuilding därifrån och se hur killarna hanterar en sån här situation. Och det är en tid där vi kan ha lite roligt, så att säga. Att man kan slappna av och spela ut och ladda om batterierna för omstarten den 25. Vad hade alternativet varit om vi inte hade åkt till Kanada här hemma på hemmaplan? Det är svårt att säga nu, men vi hade ju givetvis sökt efter några träningsmatcher och sådana saker. Men det är inte så lätt att hitta och det blir, som blir bra. Utan, jag tycker det här är ett jättebra tillfälle för oss att få en bra uppladdning. Och just nu så tänker vi bara framåt och att vi ska vara redo för matchen imorgon. Och sen uppehållet ska vi göra att vi är riktigt bra den 25 också. Hur viktigt kan såna här grejer vara, oavsett om det är Kanada eller om det är något annat ställe, åka iväg bara laget så att säga, och komma tillsammans? Det är jätteviktigt, för att det är att man kommer med tillsammans och man lär känna varandra ännu bättre. Och man förstår när man måste göra lite till när det är tuffa matcher och sånt där. Man har större förståelse, så att varje sån här tid tillsammans under en längre period ger erfarenheter, ger också oss ledare en fingervisning hur killarna hanterar olika situationer. Det är ju då, och imorgon som sagt Frölunda. Är något speciellt man ska tänka på när det gäller Frölunda? Vi har ju mött dem x antal gånger i år, så vi vet ganska exakt hur de spelar och hur de vill spela. För oss handlar det om att vilja vara med i det tempot, vilja vara den som är lite bättre än motståndaren hela tiden. För att det är ett lag som åker mycket skridskor, de sätter enorm press på alla motståndare de möter, så att man vet vad man möter. Det är lite som man möter Luleå här, att man vet också Skellefteå, man vet vad man får, och Frölunda också blir ett sånt lag. Så att för vår del kommer det bli fruktansvärt tufft om inte vi vill vara med på den biten. Jag ska lycka till imorgon. Tack så mycket.